Paris på typ den 12:e dagen och vi ska kötta till tåget för... Ja. Vi ska åka i 10 timmar till Düsseldorf och det var... Vet du, det tog typ 4 timmar med direkttåg. Något sånt ja. Men det kostar pengar. Ja. Och Löfven är inte snäll nog att ge oss den pengen. Nej. Du menar, vad säger du då? Att det är skolpeng trots att vi inte varit i skolan också, det var nice. Vad säger du? Vad säger jag? Vad säger du? Ja, jag har runkat på alla torsdagen jag åkt förbi. Vänta, bloggar du? Ja. Ajda. Vi är på Paris tågstation. Shut the camera off, dude. 805. Jag kan filma Jonas extra mer bara för det där. Vårt tåg går om en halvtimme och vi kommer att göra världens jobbigaste tågresa, tror jag. Men det är nice. Tja, är du taggad för tågresa eller? Du måste gå ner på golvet, sir. Put your hand behind. Everybody walk the dance. Vill du ha en penna eller? Är det det du har? Ja, gärna. Okej. Okay. Ja, jag köper någonting här faktiskt och då blir det bra. Va? Måndag den 5/6. Du måste inte liksom... Det här är sista VL-åken i Paris. Ja, tror jag. Om jag inte är på tråkig, då bestämmer vi vad jag gör till. Ja, det är sista VL-åken i Paris. Vad var det för dag som är 5? 05/06, så att säga. Åh, kan du räkna så? Så att säga. Vadå så att säga? Vilket datum är idag? Så om du fattar vad jag menar. Det är Sveriges nationaldag imorgon nu. Ja, då blir det Jonas i Sverige tröja med sig. Ja, bror. Åker tåget? Nej. Så stilla. Det står ju stilla, Jonas. Det är ingen jävla tummen upp på det. 14 minuter än så länge. Där har vi det. Grabbar. Ingen jävla aning. Jävla bondhåla i Frankrike. Okej, vi börjar gå. Hjälp. Se vad som händer. Rädda oss. Skickar efter brandkåren. Han kan bli träffad av ett tåg. Ja. Vad fan. Ah, shit. Det växer ju här. Vi är på läge V. Där, fast vadå läge V? Det finns ett spår, två spår. Det finns spår D, spår E och spår V, Lukas. Vad fan? Är det så svårt att fatta, eller? Över första världskriget. Ja. I alla fall plasen på början av dyk. V2. Efter kvaliteten. Du har redan sprungit till andra statyn. Vi har två statyer och en fontän. Där borta fanns en kyrka om vi vill gå dit. Apotek, kiosk. Ja. Ganska lugn by. Uppdateringar följer antar jag. Jag kan göra en liten vlogg här. Befinner mig vid kyrkan. Bakom mig har jag lite äldre hus som ni kan se. Och även in på gatan. Här borta var det ganska fint också. Som så. Så det är nice. Tappade dem. Där i dyk. Tog 2 för dagen och min batterinivå redan ner på 30%. Fucking send help, my mans. Nice. Tåg. Nummer. Vilket tåg är vi på? Nummer 2.
för dagen. Ja. För resan så kan är det nog svårare att räkna. Så jävla weak. Nej, du är gåen, boy. Åtta. Du kan först säga, jag kommer på mina idéer. Och så skrattar jag åt och så gör jag en video av det. Och så är det 1000 gånger mindre roligt sen när du använder videon, eller hur? Ja, det blir mycket roligare för varje gång. För jag måste så edita det så det blir så här bra. I någon situation. Ja, bra du. Ja. Men och då liksom för varje gång jag gör det så börjar jag tvivla mer och mer på hur roligt det där skämtet faktiskt var. Du lägger upp det då. Ja. Men det är så det med allting som ska vara. Alltså det är ju inte kul när man gör det 10 000 gånger och det måste du göra för att lägga upp på YouTube. Ja, men sen så gillar jag ändå folk där och dum jävla anledning. Folk och folk. Folk och folk, ja men vissa videor. Det är ju Marius. Nej, alltså vissa videor är ju ganska stora så att säga. Den är lite obehaglig den där. Vad är jag så fortfarande? Nej, jag zoomade in på stationsnamnet och sen började Jonas snacka. Sen zoomade in såhär, och Jonas har varit tuggad. Men det är en obehaglig bild överlag. Lukas, du är lite av en obehaglig bild. Kan du faktiskt sluta? Nice. Är det fullt här eller? Jag tror att det är VG, det är så stötte igång en vlogg också. Jag ska sätta igång. Hur många vloggar du på nu tror du? Jag hade använt 33 GB på mitt förra minneskort. Så jag vet inte. Okej. Okay. Men det är en del. Det är många. Alltså har du tänkt på vilken tid det kommer ta att gå igenom? Ja. Du kommer inte kunna gå ut den här sommaren, vet du? Hade jag tänkt. Man skulle göra det ändå. Okej, det är sant. Lukas är ju smart liksom. Mamma, YouTube är visst ett riktigt jobb. Sätter på partnership för $2. Sätter på partnership. Jag ser fan, men på partnership ser jag rätt för $5, vet du. Yes. $5 du. Rik. Ja. Alltså, när har du fått $5 på partnership, lov att ge mig en pommes. Okej, visst. Tror du att jag faktiskt ska kolla biljetterna? Jag tror inte det. Inte fast det kommer komma så alltså, tyska gränskontroll och där är biljettkontrollanten. Nu springer vi grabbar. Vad händer? Nej, jag behöver bara skriva igen. Du har inte den här kanonan. Har du skrivit in någonting? Ja, jag har Nancy. Oh boy. Det är bra. Den har Tony.
God afton. Gör ni vlogg? Luke Nilsvåta. Tjenare. Düsseldorfs strandpromenad. Eller, ja, nej! Med utsikt Lukas, vad fan, du har dragit typ 10% av mobilen. Lämnar du den på eller någonting? Nej, men jag... Fucking... Åh! Det sämsta kan jag... Ni kan inte ens ta bilder. Du får ta bilder åt mig lite. Och här är lite avslutande byer. Du sa vi ska ha 10 euro att köpa... på en tisdagkväll. Ja, vadå? Det är romantiskt. Det är måndag, Kinvar. En fågel! Måndag. Säger du fågel? Band. Kinvar, gör han henne här? Där uppe? Och är palmen där? Bruh. Palmen? Det är palmen. Hej då, palmen. He's going. No. Hej då, den här två killen som sitter där för en inspok. Vart? Den här två som sitter där nere för oss. Hej. Där. En plast. Han håller i. En light. Nej, jag kan säga att en lite mer light. Jag kan ännu säga en sprit. En de omringar en petflaska med sprit. De omringar av fåglar. Ja, hans telefon. Jag tror det var typ en slags handel. Nåväl, det är fina vyer här. Ja, det är nice. Det är dag typ 12, sudda dag 12. Och det... Akta på dig, Kinmar. Det är inte så mycket kvar nu. Ta lite vyer, så avslutar vi det för den här dagen. Where the fuck we at? Jag har ingen aning. Ligger det? Vloggar du? Oh, den här var fan fet alltså. Ska vi alla göra eller? Eller skål. Bort med handen, vad fan. Har du tagit kort eller film? Vad fan, jag vet. Ska jag slicka det, ja. Trotta det, och äta det? Ja, eller jag okay. Bita in i sen typ, ja, du fattar. Ja. Kör på! Oh, nice.